Det är lite stelt här. Är ni redo? Ja. Ja, då är det bara att hålla upp. Spelförståelse, passningar. Håller ni med? Ja. Ja. Jag tänkte lägga in din touch där, men så bra är det inte. Ja, jag tycker jag var skitbra på den här. Jag tror jag vet vad du har skrivit. Du får gissa när jag visar då. Vad gissar vad jag skriver då? Snus. Nej. Jag skriver nej. Det var bra, jag skriver mobilen. Ja. Vänta, med mig. Hur skriver du det? Ja, jag sa på dig. Jag skriver mina listor, för jag gör alltid listor på allt. Ja. Och hon stör sig så mycket på att jag måste göra lista. Ja, och jag åker aldrig ta tag i saker, utan jag kör hela tiden. Ja, men imorgon. Imorgon kör vi. Min är ganska lätt ändå. Va? Vadå, har du någon som du vill vara? Ja, var inte du. Ja, men alltså, du vet ju. Om du bara plussar ihop. Jag skrev Pippi. Ja. Vill du vara Pippi? Ja. Ja, men när jag var liten så ville jag vara Pippi. Tänk dig nu! Alltså att du ville vara en nu! Ja, nej, nu. Ja, men vem vill inte vara Pippi ja, nu liksom? Exakt, Pippi. Men jag tog Emil. Du gillar att hissa. Det var du när du var liten. Ja. Utgångsförbud hela tiden. Korv. Korv. Korv vet jag att du älskar. Vi älskar korv. Ja. Korvstroganoff. Grillkorv. Tumbra lulle. Ja. Nu vet jag vad du kommer skriva. Du lyssnar mycket svensk rap. Du lyssnar på Johan Palm. Jag har en låt från Johan Palm, för jag var på konsert med honom när jag var liten med min farmor. Men jag har glömt bort vad den heter. Jag tror jag vet vad den heter. Jag vet inte om den heter så. Jo, jag tror den heter så. Jag skrev brott och sjukhusserie. Ja, men det är rätt. Men du gillar ju det där, för du vill ju bli obducent. Ja. Ja, det är väldigt speciellt. Men jag hade älskat att vara det, tror jag. Jättekonstigt. Skära i döda kroppar. Ja, ja. Någon måste göra det också. Jo, men det har jag för fan. Oj, förlåt. Jag har kullerbytta med boll fast på foten. Sen kan du räkna till 5 på kinesiska. I, R, San, Si, Wo. Det är det här vi tror i kinesiska. Nu kommer någon rätta oss. Och jag körde larven på dig. Larven? Men är du masken? Ja, masken. Det där är snyggt. Det är bra. Ja. Det där är också. Otroligt. Ja.